Tjena YouTube och varmt välkomna till Utanför garaget. Idag ska vi demonstrera våra Viking-produkter och tvätta min extremt smutsiga båt. Ja, som ni ser så är ju våran båt sjukt jädra skitig, och det är faktiskt med mening att den är det, för att vi har bara tagit upp den ur hamnen och låtit den stå hela vintern. Och det är för att vi vill visa våra produkter vi är så otroligt stolta över. Och den här smutsen har ju stått ute i solen här nu och bränt fast något kopiöst. Så vi ska försöka tvätta bort detta idag utan att använda någon mekanisk rengöring. Sen har vi ju två sorters smuts på denna, så därför behöver vi två olika produkter. Under vattenlinjen här har vi väldigt mycket järn i vattnet som sitter fast i gelcoaten. Så till den behöver vi vår syratvätt. Och ovan skrovet i båten här funkar vår alkaliska vikingtvätt helt mirakulöst bra faktiskt. Men till den här smutsen här nere behöver vi syra, och våran syratvätt innehåller bland annat oxalsyra, saltsyra och fosforsyra. Så det är verkligen inga leksaker, så säkerheten först här nu när ni sprutar detta på båten hemma. Våran vikingtvätt och våran syratvätt kommer i en liters förpackning, och den är koncentrerad och skall spädas. Vid extrema förhållanden så går det ju att använda båda produkterna som de är ur flaskan. Men det är liksom slöseri med pengar och med medel, för att det gör egentligen ingen nytta, för att de är så pass koncentrerade. Så blanda alltid ut det med lite vatten. Och de finns i 1 liters och i 5 liters. Och jag tänkte att vi börjar väl med syratvätten, och så tar vi skrovet först. Handskar och skyddsbrillor på när ni handskas med de här produkterna. Vi börjar med syratvätten och blandar till en flaska. Så vi försöker göra detta så snabbt det går, så vi slipper redigera. Vi blandar till en rätt stadig grogg här. Och hela poängen lite med den här videon är att vi vill tvätta båten utan att hålla på med borstar och svampar och sånt. Bara för att det är kul och för att vi kan. Så därför har vi blandat lite starkare än vad som egentligen behövs. Så jag kopplar på denna på högtryckstvätten igen. Och innan vi sprutar på syran så tänker jag att vi tar högtryckstvätten och ser vad som händer utan något rengöringsmedel på. Och den är så himla dum den här, för den är elektrisk och man har en app till den. Så nu ser ni att jag har den på högsta trycket här. Och ibland under tiden man tvättar så hoppar maskinen över och vill blanda kem. Och då får man hålla på och trycka här fram och tillbaka för att den ska hoppa tillbaka till att spruta. Så om jag står och trycker här så vet ni vad jag håller på med. Vi kör på lite här eller? Jag ska gå riktigt nära. Sen gluggar jag lite med fingret här med. Ja, det händer ju stort sett ingenting. Nu kör vi på syran. Och jag brukar börja en bit uppåt på skrovet, så att det får rinna ner. Andningsskydd också. Fan, andra är det så in det där.
Åh, fy fan alltså, det är starkt. Det är ju ganska tjockt med, så vi kan ju behöva köra ett par lager. Jag är inte säker på att det räcker med en gång. Vi kanske får köra två gånger. Nu får du helt enkelt stå där och så får du snabbspola. Ja, så men att... då ställer jag ner kameran på bordet här. Så snabbspolar jag. Så blir det oklippt. Ja. Och underhållsspray om det torkar. Och jag kommer kanske gå under snabbspolningen här någon gång. Och lägga på lite till. Och det är bara för att det inte ska torka in någonting. Och en sån här flaska räcker lätt till hela båten i alla fall. Bortåt här har vi ju redan varit och tjuvtvättat lite förra året. Och det var när vi tog fram våra produkter. Vi har varit och smygtvättat på båten lite och testat olika blandningar och batcher. Så nu låter jag den stå där. Ja, 10 minuter verkningstid vill vi ha innan vi spolar av. Under tiden det verkar kan vi ju spruta på motorn. Ja, det eller? Kan vi göra. Du har tid på klockan. Ja. Då lyfter jag upp den här. Och ni undrar varför använder vi inte syran här uppe på båten. Och det är för att detta är liksom en organisk smuts som inte innehåller något järn. Och den gör inte så himla mycket nytta där, utan syratvätten är ju till för riktigt skitiga fälgar och saker som har extremt mycket flygrost på sig. Som en båt som har legat i vatten. Och det måste jag också säga att den här båten har ju legat i vätten. Hela säsongen, så vi har inte provat detta faktiskt på hur det blir i saltvatten, men jag kan inte tänka mig att det gör någon skillnad liksom. Som här har vi en ren fläck och här har vi varit framme och tvättat med papper. Och det var förra året när vi fick hem första proverna på året nedan. Vi vill ju gärna köra detta oklippt med, så jag snabbspolar kanske lite. Ja, vi vill inte klippa bara för att det finns ju sådana där som alltid så gormar att det är fake. Och vi har kört med borster och vi använder koncentrat och så. Det blir himla tråkigt. Så därför snabbspolar vi när vi gör de här videorna, när vi provar våra eller demonstrerar våra produkter. För att visa att de fungerar verkligen. Får ta under där lite också. Och nere vid propellen har vi tagit. Men det gör inget, jag har missat lite, för då ser man vart man har missat någonstans. Jag ställer upp den på pallen här. Kan du göra? Kanske vi får med hela hörnet. Det är perfekt väder nu, för det är ju regn i luften. Ja, man vill absolut inte ha solen ligger på när man gör detta, för medlet torkar så snabbt så man får ingen verkningstid på det. Det är kul att se hur det bara rinner av på motorn här. Fem minuter och det släpper så här och jag kan kolla i kameran så jag behöver inte ändra. Och givetvis spruta på medlet, ta en borste på ett skaft, gogna av så här. Det är ju det absolut smartaste, men hela grejen med detta är bara att vi vill visa att vi kan utan. Hade vi inte filmat detta nu så hade jag varit här med en borste och gnott lite. Jag kan lika väl lägga på lite till här och nu är tiden vi väntar för att inte torka. Ja, nu kommer solen. Nu torkar direkt när solen kommer fram. Hellre att det duggregnar lite ute än att solen ligger på. Och det går ju att köra våra medel på både torra och våta ute med. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en
vikingpöjk med skiftnyckel i hand. Vi följer med när han trimmar upp en get och kopplar bakom på en lada från Tibet. Mackans garage, lagar godspalten på Siv. Mackans garage, där man botar oss då hiv. Mackans garage, ger det liv. Jag kan inte vänta mer, men 10 minuter har passerat och vi har inte gjort ett enda klipp i videon. Man ser ju redan på motorn, den är nästan ren. Ja. Utan att vi ens har spolat. Jag backar och zoomar lite, så försöker jag inte skvätta ner dig nu då. Vänta. Yes. Så bara dubbelkolla den här. Så är det direkt att jag har missat att spruta. Mm, och under de här flänsarna. Ja, här blir det inte bra. Hör det nästan rent här med ut av sig själv. Här är det roligt. Här ser man precis exakt vad jag har missat spruta medel. Där går det liksom inte bort. Och där under. Här har jag missat. Här har jag missat lite. Och lite överallt har jag missat. Så den här båten behöver ju sig en omgång till. För att jag har slarvat. Men jag tycker ändå att vi har visat poängen, va? Det tycker jag absolut. Ja. Nu ska vi visa våran vikingtvätt också. Och då kan vi göra ett litet snabbt klipp här medan vi plockar fram de grejerna bara. Yes. Då ska vi köra på lite med vikingtvätten. Och det är ju all smuts ovan vattenlinjen som inte är full med oxider liksom. Som det här. I fotstegen, i båten, sätena. Ja, de ser för jävliga ut. Och vikingtvätten, den är extremt koncentrerad. Så blanda den med försiktighet. Och då har vi även en flaska här som ni inte känner igen kanske. Som heter Viking verkstads- och motortvätt. Och det är ju alltså en färdigblandad vikingtvätt i den här på cirka 30%. Så jag tänkte att jag använder den. Så slipper vi hålla på och blanda. Flyttar jag triggen bara. En del har undrat om det är några dofter på de här. Och det är det absolut inte. För att detta är ju starka grejer man absolut inte ska andas in. Så därför har vi inte lagt in någon dofttillsats på. Jag vet inte, så vi provar före och efter. Ja, men det bästa är att göra det i båten kanske. För där jag tänker ju... vi tar baljan här. Ja, det kan vi. Du ska filma lite bara hur det ser ut. I den här är det ju väldigt smutsigt också. Den vänstra baljan här är minst skitig. Så då provar vi på den med vatten först. Vad säger du? Och högtrycken är på högsta läget. Jag kan inte skvätta för den här. Mm.
hände inte ett jota. Och om ni såg i videon, om ni spolar tillbaka lite när jag sprutade på syran på det här, så sprutade jag även uppe på kanten här. Och denna smutsen släpper inte av syran. Fortfarande lika smutsigt. Ja. Då kör vi på vikingatvätten. Jag kör bara baljan här nu. Sen kan jag vilja visa en före- och efterbild om vi orkar tvätta hela båten nu. Eller vad säger du för? Det kanske vi kan göra. Och denna behöver man inte vara riktigt lika lång verkningstid på, för att den gör sitt jobb så jävla fort. Men det är inte dumt att låta den verka lite ändå. Vi provar med fingret bara precis efter vi har sprutat på. Sådär. Men ta lite på det som inte gick bort, ja, med vattnet också, så kör vi oklippt här också. Ja. Och så ta fingret nästan direkt. Såja. Det är jävligt grymt faktiskt. Så tar vi även den här linjen där. Så vi sprutar av andra sidan. Och låt det verka. Nu gör vi inte det i videon. Bara för att visa. Mm. Och det kan vi också säga att du kan ju ha ännu svagare spädning och längre verkningstid. Ja, absolut. Jag tog 5-10% hade räckt väl till detta. Om det hade fått ligga på några minuter. Men nu är det ju en produktdemonstration och då vill man ju att det ska bli rent, eller hur? Yes. Ja, behöver inte säga så mycket mer egentligen. Nej, det är jävligt bra faktiskt. Och jag måste säga det att ett stort tack till Aromdekor och deras labb som hjälpt oss att ta fram de här produkterna. Måste vi ju säga också. De är ju så grymma. Ja, helt otroligt grymma. Och detta är svensktillverkade produkter framtagna av mig och min fru och Aromdekor. Tillverkas lokalt liksom, och vi är ett litet svenskt familjeföretag, så vi blir ju jätteglada om ni vill handla de här produkterna av oss. Och så ser ni bevis här nu att man behöver inte mekanisk rengöring för att rengöra en båt. Jag vet att en del säger att det inte går. Mm. Att det är omöjligt, men det går visst. Med rätt grejer går det. Så jag tänker att jag spolar av de här baljorna nu. Så avslutar vi videon. Yes. Eller så vi tar lite på de här äckliga stolarna, ja, där uppe med. Ja, spolar av här först. Jag fryser nämligen och så är jag hungrig som fan. Så det är därför jag vill avsluta videon, förlåt. Men vi spolar. Ja. Och den sidan. Jävlar, han blir som nöjd båten varje gång. Ja. Här har vi den där kanten som inte släppte med syran. Jag ska hoppa upp i båten. Ja, gör det, får jag ta pallen sen och filma dig. Och ta lite på stolarna. Mm. För det kan nog bli bra faktiskt, för de ser för jävliga ut. Då får du vinkla stolarna här så att jag kan filma hur de ser ut först. Men om du står där och så filmar du här. Ja, vänta lite då. Hjälp. Så, här är ju riktigt mycket mossa och äckligt. Det är skamligt att göra så här på en så fin båt. Men vi har faktiskt gjort det med helt med mening. Och så har vi ett fint tält här som båten ska stå i på vintrarna. Men då blir den ju inte så här smutsig. Så ta bort det här. Vi tar en titt på den här stolen här. Vänta, jag behöver ta filmen. Ja.
Kolla här. Ja. Så, men då har vi tagit fotsteget här. Vi skulle ha tagit, ja, det var ju det skitigaste faktiskt. Ja, det var smutsigare ja. Där. Jag gör lite med utsvetten här först. Här har vi inget medel. Och jag har fortfarande inte klippt i videon. Ganska bra ändå. Men jag ska zooma in där, ja. För det är fortfarande mängder som inte går bort. Ja. Men det var inte lika skitigt. Dra på lite vikingtvätta med då. Så se om du försvinner. Jag tar fotsteget bara. Yes. Nu är det väldigt blötta också. Ja. Bueno. Yes, då följer vi av där då. Ja. Försök att utblöta den hela munnen för då kommer jag ramla ner från pallen. Nu ska jag göra sådana här satisfying, sådana här du vet man ja, gör. Ja. Nice. Nice. Och så tar vi den äckliga stolen. Vänta, jag ska bara få in fokus. Jag ska ta halva stolen bara. Ja, gör det. Försöka. Ja, vad ska man säga? Det är hur bra som helst, ska man säga. Är det där äckliga kvar här bak? Ja. Inte längre. Inte längre. Nu ska jag gå ner härifrån. Ja, så ska jag gå ner först. Så ska vi avsluta videon. Ta med flaskan ner där då. Vi får ändå gå ut och tvätta båten sen. Ja, vi kan vänta till lite varmare än typ en plus. Ja, det är faktiskt två. Ja, okej. Förlåt, jag överdrev. Ta med flaskan också. Nu fick jag se din rumpa. Ja, den röven har jag visat upp för många. Jajamän. Men skitsamma. Vi ville bara demonstrera våra produkter och det, vi har fått så himla mycket frågor om vad lilla och stora båtfettpaketet har tagit vägen. Och det kommer jag lägga upp nu. Ja, vi lägger upp dem. Så när ni ser denna videon finns de paketen och då är det med tomflaskor och triggers och allt ni behöver förutom en högtryckstvätt. Och då kör vi vikingtvättkoncentrat och vikingsyratvättkoncentrat och tomflaskor. Ja. Och ja. Nu har vi inte redigerat och det är ingenting fuskat. Och hur mycket syra kan vi gjort åt? Typ mycket häller du i? 2 deciliter kanske. Ja. Säg 2,5 deciliter. Till allt vi har gjort. Så en sån här flaska med syratvätten räcker till en sån här båt som är 6 meter kan man säga i alla fall. Sen hade jag något mer att säga. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här skrytiga reklamvideon. Så syns vi nästan. Nej, den är inte skrytig. Vi är så stolta för att det verkligen fungerar ju. Eller? Ja, ja absolut. Ja. Och det är ju så att andra på YouTube har ju gått ut och sagt att det inte går att använda något medel som bara är att spraya på och skölja av. Ja, så lite skryt. Fast jag inte är en sån person som skryter. Men det är bara för att jag blir så himla glad för att produkterna fungerar. Ja. Så lite skryt. Och så lite reklam. Och så en rolig tvätta bort video och min röv. Så syns vi i nästa video igen. Ha det gött. Hej då. Vänta, en sak till. Jag glömde säga det. Om ni har en plastbåt som den här som inte är, det är ju gelcoat. Och den blir ju gul i solen. Den går att få vit med syratvätten igen. Men om ni har köpt en båt som har haft 15 ägare och de liksom har målat den med en vit färg. Kanske en vit epoxyfärg eller någonting. Och den färgen har blivit gul. Då får ni inte den vit igen. För att då är det liksom själva färgen som har blivit gul rätt igenom hela lagret med färg, om ni förstår. Så det går inte. Det finns inget medel i världen som kan göra den vit igen förutom att pensla på ett nytt lager färg.
Men har ni en gelcoat på båten som den här båten eller en ren plastbåt, så blir det vitt igen. Hej då! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland.